Hej! Är ni här? Vi ska ju visa magasinet lite för er idag. Vi har ju normalt sett ett öppet magasin så här på hösten varje år. I år har vi inte det, utan ni får komma med på det här sättet till magasinet istället. Och det blir nästan bättre, för då får ni komma in på några platser som ni normalt sett inte får se. Vi har ju hundratusentals föremål här och fotografier, arkiv, arkeologiska föremål att hålla koll på, och vi har en mängd berättelser att gräva fram också. Jag ska ta med den här skålen tillbaka till sin hylla där den har sin plats. Så ni får hänga med. Kom! Ja, vi ska upp här runt hörnet. Och här till höger om oss så har vi vår konstsamling i kompaktsystemet, och det får faktiskt plats lite mer än vad det ser ut som, för det är både framsida och baksida på gallret. Den här skålen förresten som vi ska ta tillbaka, den är gjord av en konstnärinna som heter Agnes de Frummeri. Och vi har den största samlingen av Agnes konst som finns på ett ställe då, här på museet. Och här är två stycken oljemålningar som Agnes också har gjort. Agnes höll på med många olika uttrycksformer. Hon höll på med glaset och hon gjorde skulpturer som hon kanske är mest känd för. Hon målade också och hon skrev faktiskt en del också, som också finns i vårt arkiv. Ska jag komma ut härifrån? Nu kom det ner en massa folk där borta, men det kanske inte gör så mycket. Kom, vi ska bort åt det här hållet. Här lämnar vi konsten då, och här framme i alla de här kompaktsystemen så finns vår arkeologiska samling. Då ska vi se. Ja. Ja. Då har vi faktiskt, nu börjar vi närma oss dig, Ylva. Ja. Jag fick fart på kameran i alla fall. Ja, vad bra. Ja, det här är Ylva som jobbar som arkeolog på samlingar. Och hon håller på att jobba nu med Finnestorpsfyndet här. Ja. Kan du berätta lite om Finnestorp? Mm. Finnestorps, det är alltså en offerplats, med krigsofferplats. Som vi fick fyndmaterialet nu för bara, ja, det är ett par veckor sedan det kom hit. Och det är ett ganska stort material. Ungefär 400 föremål i denna omgången, kanske lika mycket till senare. Den här offerplatsen, den är från folkvandringstid, ungefär säg 500-ish efter Kristus. Och det var en väldigt orolig tid. Det var mycket olika typer av människor och slag som kom då ifrån österifrån och svepte in över Europa. Och bland annat in över Skandinavien då. Så det var rätt mycket krig och elände förmodligen. Och på den här platsen så har man då offrat framförallt hästar och utrustning till hästar, men även vapen som krigarna hade på sig. Så det man då har plockat upp och som vi har fått ta del av här nu då, det är mycket metallföremål som har överlevt fram till våra dagar. Så ja, det är utrustning till häst och krigare kan man säga. Häftigt. Men då, om det är en offerplats, så finns det ett släktskap till fyndet med bronssköldarna? Ja, det är ju samma typ av liksom depåfynd eller offerfynd. Men när det gäller sköldarna så är det ju betydligt äldre. Och där vet vi inte så mycket, vi kan inte berätta så mycket om den tiden. Men när det gäller de här föremålen så har vi ju mer kopplingar till det. Och det är liksom det tidiga asatron, och det är liksom, vi kan mer om samhället och vi kan mer om vilka föremål och så som de hade. Vi kan tolka det lättare. Så historien kring det här materialet kan bli väldigt spännande, tror jag. Mm. Tack Ylva. Vi ska gå vidare i magasinet. Kom! Se, här inne har vi våra fotosamlingar. Ska se om Lena är där inne och jobbar. Hej! Hej. Vi kommer på besök. Kom in, vet jag. Kom in. Lena jobbar ju här med våra fotografier.
Men var är vi nu, Lena? Nu är vi inne i klimatkammaren och här förvarar vi känsliga bilder. Alltså typ glasnegativ och andra negativ som inte ska förvaras i varmare temperaturer. Så här har vi ungefär 10 grader. Och här får man normalt sett inte gå in under öppet hus, så att det, ni får komma in här nu då idag. Det är lite exklusivt här idag. Ja, precis. Ja. Precis. Ja. Som du ser så har vi en massa stellage här och ja, ungefär 400 000 bilder kan jag tänka mig att vi har här inne. Sen har vi ju på olika ställen runt om ett ämbetsarkiv bland annat, ett diabildsarkiv. Och de är på annat ställe då, så att tillsammans kanske det blir ungefär 1,5 miljon bilder. Ja. Ja. Och jag tittade faktiskt i morse här och på Digitalt museum finns över 100 000 bilder som man kan gå in och söka på som publik. Precis. Och vi har ju en stolthet här och det är ju exempelvis vår samling med ambrotyper som Nils Edvard Forsell tog under 1850-60-tal. Jag tänkte jag skulle visa en sån för er här nu, för att de har vi ju aldrig framme. De ska ju inte vara i ljus och de ska inte vara i värme. Ambrotypin var ju typ nummer 2 i de här teknikerna som man använde när man gjorde de första fotografierna. Daguerreotyper kom först och då hade man inte glasplåtar utan man använde plåt, ofta koppar som man hamrade in tunt silverlager. Och silver är ju liksom känsligt för ljus och för syre och mörknar då. Och det kom man på då under den perioden, så det är fortfarande det här med silver och känslighet för ljus som man använder när man fotograferar även på papper och så. Men ambrotypen här, den finns bara som monotypi kan man säga. Det finns bara ett enda exemplar. Man har inte tryckt upp någonting mer utav den utan inte gjort något pappersfotografi, utan här är en montering där man har tagit ett ljuskänsligt glas, det vill säga emulsion på med silverlösning, kvicksilver, stängt in det i en låda, exponerat en kort genom ett litet hål för motivet. Och sen så, då får man, när man framkallar den, en negativ svartvit bild. Och den har man lyft fram genom att sätta svart skiva bakom. Sen har man stängt in allting så att det blir liksom fritt ifrån syre och sånt. Och det här är nog den största ambrotypen vi har. De andra är så här små. De är liksom inte större än så. Och den här bilden är alltså tagen på 1850-1860-talet. Ja, där någonstans. Så det är mer än 150 år gammal bild. Och bland de tidigaste bilderna som man kan hitta då egentligen. Precis. Vet vi någonting om vilka det är avbildade? Ja, alltså på denna bilden så har vi professor Carl Wahlberg och häradshövding I.P. Wahlberg. Så de två gubbarna står här. Och det är det som är fantastiskt med den här samlingen som vi har. Där har vi samarbetat med släktforskarna här i Skara som har tagit fram en massa information om dem. Och bilderna ligger också på Digitalt museum i det skick som det går att få dem, så att säga. Just det. Ja, vi ska vidare ner häråt. Ni får hänga på. Och här i magasinet så är ju alla grejerna egentligen uppradade snyggt i kategorier. Så till höger här om oss så har vi lite jordbruksredskap och till vänster om oss är en mängd föremål använda för att mäta och väga med helt enkelt. Och här nere som ni ser så finns det ju en del klockor. Och när ni kommer runt hörnet här sen då så står Jenny här. Och Jenny och Solveig har tillsammans digitaliserat alla de här hyllorna med porslinsföremål som vi har på museet. Så på Digitalt museum finns det över 3000 föremål som man kan gå in och titta på om man vill. Jenny har tagit fram några föremål här. Vad är det för urnor vi ser, Jenny? Det här är ju så kallade parurnor. Och det innebär att det ska vara två stycken och de ska vara likadana.
De är tillverkade av Rörstrand 1886, och det vet vi för att de har en tydlig märkning om det. De är i lergods, så där har man inte kostat på materialet så mycket, men däremot så är de ju väldigt fint bemålade. Mm. Och de ska ju vara likadant bemålade, mm, men de är inte det. De är inte identiska, utan dekoren skiljer sig en hel del. Så det kan ju handla om att någon har kanske haft en lite dålig dag på jobbet. Det kan också vara så att de har haft lite tidsbrist. Eller så är det olika målare som har utfört de här och haft lite olika idéer. Just det. Och det gör att vi så här 150 år senare får leka lite sådana här fin fem fel då. Det kan man göra. Vi har en liten stege på den ena. Men inte på den andra. Som inte återfinns. Sen har vi ett buskage som inte finns här. Men på den andra. Väldigt fint buskage får man säga. Ja, väldigt naturtroget. Mm. Och på andra sidan här så är det en ganska platt bild utan så mycket djup. Men på den har man lagt till en hel del detaljer och en liten byggnad, ja, som inte återfinns här alls. Mm. Så de ska vara identiska, men tittar man lite noggrant så ser man att så är det inte. Precis, mm, så är det. Mm. Och den här koppen och fatet i mitten här? Ja, det är ju ett kaffegods. Kaffekopp med fat. Tillverkad i början av 1900-talet. Och den här är tillverkad i Frankrike, i Lunéville. Och det är en fabrik som heter Keller och Guérin som har tillverkat den. Det är formgivet och även då mönstertecknat här av Edmond Lachenal. Och han har i sin tur då antingen bytt grejer med eller gett som en gåva till sin vän och samarbetspartner Agnes de Frumering. Mm. De gjorde en hel del projekt tillsammans med just keramikföremål, men den här har Edmond då gjort formgivningen för. Just det. Och det är ju väldigt tydlig jugend, de här pisksnärtformerna. Mm. Och det är ett motiv med mistel. Och det är ju ganska typiskt just för vinterhalvåret och julen, just med misteln som motiv. Just det, det är nästan lite kalla färger i det också, ja, med den där ljusblåa. Ja, och det här, mm, är spraymålat. Man har använt schabloner för att, mm, få det här mjuka övergångarna. Mm. Det är lite lila, lite blått, mm, och lite grönt. Då. Och så har man sparat ut helt och hållet så att det är vitt, som är godsets egna färg på, mm, några ställen. Och den här hade nog blivit tillverkad många, många år till efter att man då slutade göra den 1913, om det inte var för det att det var ett världskrig. Och det var en stor explosion, och det gjorde att fabriken där de här tillverkades, där fick då schablonerna, de blev förstörda i explosionen. Jaha. Och i och med det så fick man sluta tillverkningen, för man hade då inte den här förlagan längre. Så det är dramatiskt slut. Ja, verkligen dramatiskt. Ja. Agnes de Frumering, henne kan vi ju följa på andra ställen här i museet också. Och vi har ju fler delar av just hennes service som hon donerade till museet. De finns utställda i en tillfällig utställning som heter En makalös samling. De är väldigt vackra, alla delarna kan jag tillägga. Mm. Och förutom det så har vi ju också en basutställning om Agnes de Frumering och om man vill se mer av hennes konst. Hon var lite av en pionjär och är kanske ännu mer känd internationellt än vad hon är här i Sverige som jugendkonstnär. Mm, just det. Mm, precis. Missa inte det om ni är här och besöker museet. Högst upp på hyllan finns det en Agnes-utställning. Mm. Du har en sista där med hatten som nästan, ser nästan ut lite som en pumpa. Ja, här har vi faktiskt en lockurna. Och det skiljer ju sig då från de här runorna på att den har också ett lock. Och den ser mycket riktigt ut som en pumpa. Det här är ju en form som återkommer ända ifrån, ja, flera tusen år tillbaks i kinesisk porslin. Men den här, det är den nyaste av föremålen vi tittar på här idag. Och det är stengods och det är Susanne Ullén som har gjort den här. Hon är ju en samtida konstnär som framförallt är känd då för keramisk formgivning. Här har vi faktiskt ungefär samma färger som på koppen, mm, och fatet vi tittar på. Det är blått och grönt och man har också samma metod delvis. Man har sparat ut och använt schabloner eller något annat för att just hålla för och använt spraymålning för att få mjuka övergångar. Mm.
Hon har också använt då stänkmålningsmetod här på. Och den här är från 1980-1990-talet, någonstans där. Så den är den modernaste, men det är samtidigt en form som redan kineserna använder för lockurnor. Mm. Modernt föremål med en klassisk form. Precis, så är det. Mm. Ja. Vi ska väl röra... Tack Jenny förresten. Tackar. Vi ska väl röra oss vidare. Jesper, vänta lite där. Jag behöver hjälp. Behöver du hjälp? Jag behöver hjälp och lyfta en tavla. Ja, det var inte någon liten tavla. Nej. Så, ska vi se så den kommer jämnt här. Försiktigt. Den lutar bra i ryggen. Så där. Den ska fotograferas för digitalt museum i det här läget. Ja. Okej, okay. Vad är det för tavla? Det här är en Bruno Liljefors som har varit utlånad och nu är hemma på semester en tid. Just det. De ska reparera lite där den hänger så att, och då passar vi på att fotografera den. Ja, just det. Så då kan man gå ut och titta där på digitalt museum och beskåda tavlan om man vill. Precis. Så är det tänkt. Mm. Sen finns det ju andra skäl till man fotograferar också. Ja. Då ser man ju tillståndet hur den är precis nu och det är ju bra för oss och de man lånar ut grejerna till. Just det. Då ser man om skadorna redan fanns eller om det är nya skador. Just det. Det blir en bra dokumentation här tänker jag. Precis. Mm, precis. Och den har varit utlånad förut också va? Den har varit utlånad. Ja. Vi fick den från bankir Lundberg 1929 och då var den utlånad till Carnegie Institute i Pennsylvania. Så jag tror att den kom direkt hit, därifrån. Därifrån, direkt från Pennsylvania till Skara. Ja, precis. Ja. Och sen har den varit utlånad till biskopen på 60-talet och framåt. Ja. Och när han flyttade in från det gamla boendet in till Skara, då blev den stulen. Jaha. Men vi fick tillbaka den, som tur är. Okej, ja verkligen. Då passar de på alltså. Ja, så är det. Ja. Ja, det vill vi inte vara med om igen. Nej, det hoppas jag inte. Nej. Men nu ska den fotas i alla fall. Okay. Kom nu. Vi måste gå vidare här. Nu är vi på väg in i det rummet där vi har våra möbler här då. Så här har vi de här jättefina ståndskåpen eller skåpen från det är från 1795 och revolutionsåret 1789. Vi ska ner här och se om vi kan hitta Emil. Börjar vi komma ner i den hörnan här och där vi har som stolarna står längs med. Emil har jobbat tillsammans med Solveig med en samling, en donation här var egentligen från paret från Hall. Det stämmer bra. Ja. Jag står här med en av de många stolar som paret från Hall donerade till museet 1945. De byggde ju ett stort hus här i Skara i början på 1900-talet. Och egentligen samma år som huset såg klart så valde de att testamentera hela huset med dess inventarier till Västergötlands museum. Så vi har ju egentligen tusentals föremål att tacka paret von Hall för. Och det här är en utav dem. Just det. Hur mycket vet vi hur många så här på rak arm, hur många föremål som de skänkte? Eller hur många tänkte de skänka från början? Det är svårt att säga exakt hur många föremål och det beror lite på hur man räknar. Ja. För att det har ju både möbler och konstverk och det är vapen och det är foton. Så att det beror totalt, pratar vi, det är ju flera tusen. Mm. Och möbler kanske ett par hundra. Just det. För det ska ju, det var ju ett stort hus ska vi säga. Det var ju, hur stort var huset? Är det 7 eller 8 rum? Eller nej. Huset är nog på 11 eller 12 rum. 11 eller 12 rum. Mm. Och ligger på Sankt Anngatan här i Skara. Mm. Och det står fortfarande kvar. Mm.
Just det. Kan du inte berätta lite om paret von Hall? Det kan jag göra. Paret von Hall var båda, både Elisabeth och Hjalmar von Hall blev båda förmögna tack vare att de ärvde sina föräldrars stora förmögenheter. Båda hade liksom, inte herresäten, men de hade stora gårdar här utanför Skara. Och när deras föräldrar gick i världen så ärvde de var för sig sina föräldrars förmögenheter och blev väldigt rika. Hjalmar var militär i grunden, men lämnade militära banan för att bli, ja, han var lantbrukare en period fram tills han fick ärva de här pengarna. Då han blev mer eller mindre en någon form av, kan man säga, mecenat för museiverksamheten och kulturpersonlighet överlag. Just det. Elisabeth sysselsatte sig mycket med välgörenhet och var väldigt engagerad i det som heter barnträdgård, som var alltså föregångare till dagis. Och även Skara sjukhus eller sjukvård som inte finns kvar idag. Och efter att ha bott en tid där på Hjalmars föräldragård utanför Skara, så bestämde de sig att sälja den. Då byggde de ju det här stora huset på Sankt Anngatan här i Skara. Men trots att huset var så stort så behövde de inte köpa några nya saker till huset. Utan de hade så mycket ärvegods från sina respektive släkter. Hjalmar kom ju från släkten von Hall, en gammal militärsläkt här i Skara. Och Elisabeth kom ju från släkten Gullbrand, som var en godsägarsläkt som också hade mycket möbler. Just det. Och en liten kuriosa sådär, de var tidiga med att äga bil. Ja, de skaffade bil tidigt på 1900-talet och det var väl framförallt Elisabeth som var glad i bilar. Och hon tyckte mycket om att köra, medan Hjalmar trivdes bättre i baksätet. Ja. Och ytterligare en kuriosa är ju att när första världskriget bröt ut så blev det gummiranson i Sverige, eller så stora delar av världen, och men istället för att lämna in sina däck för att det skulle gå till krigsmakten så gömde de däcken i jordkällan för att kunna snart köra bil så fort kriget var över. Problemet var att däcken torkade ihop och gick inte att använda när kriget väl var slut, så att de fick ändå köpa nya däck. Ja, just det. Vi ska in här. Nu har vi faktiskt kommit hela vägen fram här i vårt stora magasin. Den här skålen som vi har haft med oss hela tiden, som vi ska placera, den bor här. Den har sin plats där. Och alla föremål i samlingen här har ett eget nummer, ett individuellt nummer. Och alla hyllplan har ett egna nummer också. Så att då kan vi alltså koda in var någonstans föremålen är någonstans i magasinet. På det sättet så kan vi veta var de är någonstans. Båda de här hyllraderna är konstverk utav en enda konstnär som heter Agnes de Frumry. Och hon gick bort då 1937, och efter det så kommer samlingen hit till Skara. Den skänks hit. Här finns ju mycket skulpturer naturligtvis. Här finns porträtt av Strindberg, Andrea, Fredrika Bremer. Hon hade ju även de här andra uttrycksformerna som vi var inne på tidigare. Och en av dem är det här paté de verre-konsten som hon gjorde, som vi har på den här hyllan då. Och den här tekniken var svår att lära sig. Det fanns andra konstnärer som höll på med det, men de ville inte lära ut det, så att Agnes fick lära sig själv. Och det tog tid. Under 2 års tid gjorde hon 175 försök, och alla misslyckas. Men Agnes verkar vara envis, hon ger inte upp, utan hon fortsätter, och efter att ha hållit på i 10 år med den här tekniken så lyckas var 15:e försök. Och då gör hon skålar, vaser, reliefer, en del med lite sagotema, och sjöjungfrur, troll, sådana saker. Nu har vi ju tagit vårt föremål tillbaka till vår hylla, och ni har ju sett, vi har ju massa berättelser här att gräva fram, så att nu får vi tyvärr stänga för i år.
så hoppas vi att vi kan ha ett riktigt öppet magasin nästa år. Jag vet inte hur det blev med timing. Jag kom inte på vad jag skulle ställa, vad nästa fråga skulle vara. Det här föreställer... Det får vi nog ta om. Den åkte igenom.